Hej och välkomna till dag 2 av riksårsmötet. Dagens första punkt var att ta beslut i gårdagens ärende om distrikts- eller lokalavdelningsrepresentation. Och årsmötet har beslutat att fortsätta med distriktsrepresentation. Vad tycker du om beslutet? Jag tycker det är jätteroligt med distriktsrepresentation. Jag tror att det här är en möjlighet att göra DOM viktigare. Jag tror att den viktigaste verksamheten vi har, den ligger hos lokalavdelningarna. Men att i och med att vi behöver få dem nu till DOM och göra DOM starkare i och med att det är där ombuden väljs, så tror jag att DOM som ändå har de besluten som berör lokalavdelningarna och deras verksamhet, att de får bli viktigare och starkare band mellan lokalavdelningarna och distrikten. Så jag tror att det här är jätteroligt. Tror du fortfarande att alla lokalavdelningar kommer att få den representation som man var lite rädd för i och med det här med distriktsrepresentationen? Ja, det tror jag. Jag tror att i och med distriktsrepresentation så representerar man fler medlemmar per ombud. I och med att då får man hela DOMs åsikter, och då kanske man får jobba mycket mer med att förbereda ombuden på vad frågorna handlar om och vad distriktet egentligen tycker, och då även alla de lokalavdelningar som inte skickar ombud. Och du tror att det här även gynnar ditt eget distrikt Uppsala? Ja, det tror jag. Jag tror att det här kommer bli jättebra. Vi har redan börjat med att förbereda ombuden på ett annat sätt och försöka jobba in det här distriktsrepresentationstänket. Men det var ju bara ett provår, så vi får se nu hur det faktiskt blir i fortsättningen. Vad kommer det här beslutet innebära för organisationen? Det kommer inte innebära så mycket på riksnivå, utan mer ansvar kommer ligga på distrikten och deras valberedningar, att de får fram ett bra förslag på ombud som kan åka på riksårsmötet. Det kommer också betyda att lokalavdelningarna måste vara mer pålästa när de åker på sina distriktsårsmöten. Dagen har fortsatt med idétorg och utskottsarbete. Och vi har minglat runt med medlemmarna för att ta reda på vilka motioner de tycker är viktigast. Jag heter Lukas Jonsson, kommer från Skara distrikt. Jag förstår att du har hunnit gå runt och titta lite. Vilken av motionerna är det som du tycker är mest intressant och spännande? Jag tyckte om kolonie. Den handlar om vapenexport, att vi ska säga nej till det. Vad är din ståndpunkt? Jag tycker man ska gå på förbundets förslag och kolla mer om det. Svenska kyrkans unga gillar inte att vara emot saker, utan de vill mer vara för. Så man vill ju skriva om det. Ser du att det här är någonting som Svenska kyrkans unga har så mycket med att göra? Ja, jag tycker nästan det. Om man är emot våld och vill hjälpa flyktingar, då är det rätt sätt. Jag heter Matilda Mossberg och jag kommer från Strängnäs stift, Kumla lokalavdelning. Får jag fråga dig, vilken av motionerna här tycker du verkar vara den mest spännande som du ser fram emot i diskussionerna i plenum? Ja, jag har inte hunnit läsa igenom alla än, men just nu så är det väl den som handlar om lokalavdelningarnas när de är aktiva och sådär. Så den verkar väldigt spännande. Vad heter du och var kommer du ifrån? Jag heter Veronica Ek och jag är med i Göteborgs stift. Jag förstår att du har gått runt och tittat lite. Vilken av motionerna tycker du är mest intressant och spännande? Den motion jag tyckte mest intressant var det här med svensk vapenexport. Att Svenska kyrkans unga ska engagera sig i det. Varför tycker du att den är utstickande? Därför att jag tycker att Svenska kyrkans unga inte ska liksom engagerar sig så jättemycket i vapenexporten, utan jag tycker att ett avståndstagande från våldet är bättre. Cassandra Söderlin från Härnösands stift. Vilken av motionerna tycker du är mest spännande? Motion 2016:1 är det, som handlar om att man vill ha minst ett tillfälle man kan prata och fördjupa sig mer om tro och identitet och så vidare. Varför tycker du att den är mest spännande av de motioner som finns? För att jag tycker det är viktigt att det ska finnas och att man lätt glömmer bort det annars. Liksom, att man är så inne i mötet och så, att man glömmer bort själva Kristus i centrum och så vidare. På årsmötet är vi vana vid att det kommer många gäster. Vi har nu pratat med en av dem, Kajsa, som jobbar med ekumeniska frågor på kyrkokansliet. Jag är Kajsa Sandgren, handläggare för ekumenik på nationell nivå, Svenska kyrkan.
Och varför känns det så viktigt för dig att vara här? En av mina arbetsuppgifter som handläggare för ekumenik är att ansvara för en relationen som gäller ekumenik med Svenska kyrkans unga. Och då är att komma till årsmötet en viktig del av det. Och det har jag gjort under ganska många år. Och vad känns speciellt spännande just detta året? Jag tycker att det är spännande att få vara med när det är ett riksårsmöte för första gången. Det tycker jag. Och så är det spännande att se att det är en liten ny... Det märks att det är lite annorlunda och att det är lite mer... Man vill något mer än vad det har varit tidigare. Så att jag känner ett stort hopp inför Svenska kyrkans unga, vad de gör. Och Svenska kyrkans unga är viktig i relation till Svenska kyrkan. Vad vi gör på nationell nivå och ute i kyrkan. Tack så mycket. Och slutligen, är du medlem? Ja, jag är vuxenmedlem och tillhör Uppsala. Idag har ombuden diskuterat motionerna och propositionerna i olika utskott. Det utskott som hade flest ärenden att behandla var demokratiutskottet. Hur har diskussionerna gått idag? Jag tycker de har gått väldigt bra. Det har varit sakliga diskussioner. Det har inte varit några konstigheter överhuvudtaget. Inga personpåhopp eller något sådant. Det har varit bra och koncist. Och vilken fråga har debatterats mest? Det är om könsfördelningen i förbundsstyrelsen. Det fanns en motion om 50% kvinnor i förbundsstyrelsen och den har debatterats livligt. Det har kommit in många yrkanden om denna och den har tagit väldigt lång tid att diskutera. Vad tycker du själv i just denna frågan? Jag tycker att det är fel att ta och skriva in i stadgarna att hur många procent som ska vara kvinnor i styrelsen, utan jag tycker det finns andra alternativ till detta. Det här årsmötet hade aldrig varit möjligt utan alla våra fantastiska funktionärer. Vi har pratat med dem som bland annat ser till att alla mötesdeltagare får den kaffe som de behöver för att hålla sig vakna på mötet. Ja, jag står här med Sofia Karlsson som arbetar i kaféet. Sofia, vad är det roligaste med att arbeta i kaféet? Ja, det skulle jag nog säga är att hälsa på alla människor som man får träffa här. Man har träffat ganska många tidigare så det är roligt att träffa folk igen. Är det många som kommer hit och handlar i kaféet? Ja, relativt när de har raster och så i alla fall. Och vad har gått åt mest av? Chokladbollarna och kaffe också, men kaffe har vi mer av. Och vad tycker du personligen är det godaste? Chokladbollarna, fast jag har inte hunnit smaka någon än för att de gick åt så pass fort. Nu är det kväll efter en lång dag med spännande diskussioner. Många beslut har fattats men ännu fler ska tas imorgon. Glöm inte att följa oss på sociala medier under hashtaggen Rom16. Tack, vi ses imorgon. God natt!